liksom hur ödmjuk du vill. Jag tänker att stå där, så står jag här. Jag gillar att luta mig. Mm. Kommer det folk här? Så. Ja. Du dricker svart kaffe, ser jag. Ingen mjölk. Varför inte då? Ja, det fanns nog ingen mjölk där inne. Men använder du annars mjölk i kaffet? Ibland. Gillar jag att variera mig. Hur kommer det sig? Kan inte svara på det faktiskt. Men är det en sån här humörfråga skulle du säga? Absolut inte. Utan ibland känns det bra med kaffe med mjölk i och ibland med svart. Men du, om vi liksom kliver ut här så är det är ju skitkallt. Och visserligen är tisdag idag, det är måndag morgon och det är skitkallt. Första dagen på nya veckan, men är det svart som gäller då? Första här koppen får jag faktiskt av min fru och det är faktiskt mjölk i då. Havremjölk också. Havremjölk också? Ja. Så. Är det viktigt? För mig är det inte viktigt, men hemma är det väldigt viktigt. Tony Salo, du är ju den nyaste i ledartrojkan här kan man ju säga. Du kom ju in här för några veckor sedan, berätta. Hur gick den processen till? Jag fick en fråga av Tom om jag var intresserad. Jag hade ett möte med Jussi och Tom där vi pratade om tjänsten och tyckte att det lät spännande och en stor möjlighet för mig att haka på ett så pass bra A-lag och med Jussi som huvudtränare med den stora erfarenheten. Så jag åker med och lär mig. Vad är det du känner att du ska lära dig? Nej men jag har ju faktiskt bara jobbat med ungdomshockey tidigare. Att få haka på ett seniorlag i den här kalibern, det är fantastiskt och nytt och spännande. Hur har de här veckorna varit då? Mycket se och lär, ödmjukhet. Det är nog lite där jag är. Och stötta och pusha spelarna och vara lite mer positiv och berömma dem också. Men jag tänker ändå, du är med här för att du ska bidra någonting. Berätta, vad är det din roll är? Min roll ska växa fram att jag kommer att ta hand om backarna och det defensiva och boxplayet. Kan du förstå att du är högst upp nu? Inte riktigt högst upp. Nej men... Nästa. Ja, precis. Nej, men jag åker med dem. Det här är duktiga spelare. De här vet och kan väldigt mycket. Och det är kul att vara med i gänget. Vad är den största skillnaden med ungdomshockeyn skulle säga och A-laget? De här spelarna har en stor vilja och vet vad de vill. De vet vad som måste göras och hur det ska göras. Härlig seger i helgen. Borta mot Karlskrona, var du med? Jag var med. Det var fantastisk insats av alla spelare, ledare och tränare och materialare. Ja, du inkluderar verkligen alla där. Men vad var det ändå som gjorde att vi till slut vann med 2-1? Nej, men det var hårt jobb, disciplin, ordning och reda. Alla klev in med ett enormt fokus. De var inställda på att ta segern. Det syntes. Men nu känns det som att nu hoppar jag lite fram och tillbaka. Den här frågan som jag ska ställa nu skulle jag egentligen ställa först. Tony Salo, vem är det? Nej men jag är en man runt 40 år snart. Och 2 barn, fru, en liten hund, bor i villa här i Väsby. Och det är det. Det är inte bara det tycker jag. Men vad har du fått för reaktioner sen vi gick ut med att du tar klivet upp och blir assisterande tränare? Nej men det har varit positivt. Mycket positivt för många, absolut. Så att, nej men jag tar nog inte klivet bara upp utan jag tar klivet in i ett seniorlag med viljan att gå upp i Hockeyallsvenskan. Nu tappade jag helt här, full fråga. Men hur kändes det här att svara på frågor? Är det någonting som du tror att du skulle kunna vänja dig vid? Ja, jag gillar gärna att vara lite mer förberedd men det går bra. Du skötte ju alldeles utmärkt och det är lite grejen just att man ska bara slänga mig över er lite så här oförberedd. Jag tyckte du skötte bra, men det är kul att du är i A-laget och sen så hoppas jag att det här blir början på någonting grymt. Ja, men stort tack, är det?